Alla visualiserar vi omedvetet eller medvetet. Men när vi var små så kallades det för fantasi. Och hur många av oss har inte fått höra att vi hade en livlig fantasi som barn? Men allt eftersom vi blev äldre glömde många av oss bort den här fantastiska förmågan. Och sedan dess har vi försökt att göra fantasin mer realistisk och verklighetstrogen. Det mallar vi då använt oss av och utgått ifrån är vårt förflutna som projicerar våran framtid. För var tog våra rosa hästar som kunde flyga vägen? Ett barns fantasi är gränslös. Och det är väl egentligen det fantasi handlar om. Världen är full av små hjältar, doktorer, brandmän, rallyförare, artister, cowboys och indianer som verkligen lever sig in i den magiska världen av möjligheter. För det är just här som det sanna skapandet börjar. Fantasin som vi hade när vi var barn gav oss något vi fick svårare för när vi blev äldre, nämligen inlevelse. Och inlevelsen är en av de största ingredienserna för att kunna skapa det vi vill ha i vårt liv. Jag behöver bara börja minnas hur det var att vara barn och vilka lekar jag tyckte om att leka. Hur lekte jag? Vad fantiserade jag om? Och hur kändes det inom mig då? Det jag vill poängtera med detta är att vi slutade fantisera utan gränser när vi blev äldre. Känslan av magin försvann. Kan det vara orsaken till att en del upplever det svårt att överhuvudtaget visualisera för att det påminner om fantasier från vår barndom som inte är logiska i nuet eftersom att det inte har något med verkligheten att göra? Men om man ser sig omkring på allt som finns runt en så har allt från början startat med en fantasi, en idé, innan det blev manifesterat. Så det är ju här som allt skapande verkligen börjar. Lagen om attraktion är bara en av 12 universella lagar. Så om du vill få en djupare förståelse för hur dina drömmar blir sanna så ska du få en genomgång av dem här. Är du redo att kika utanför boxen nu? Då börjar vi. Det finns 12 universella lagar och om du tillämpar dem i ditt liv så kommer du att erfara hur enormt kraftfull du egentligen är. 1. Lagen om gudomlig enhet. Denna lag säger att allt liv och all energi kommer från en och samma källa. Vi är alla sammanlänkade med den och med varandra. Allt vi gör, säger, tänker och känner påverkar allt och alla. Det sammanlänkar oss med universum. 2. Lagen om vibration. Allt är energi och det är allt som är. Matcha frekvensen med den verklighet du vill ha och det kan inte bli annat än den verkligheten. Det kan inte bli på något annat sätt. Detta är inte filosofi, detta är fysik. Albert Einstein. Varje ljud, varje tanke och det viktigaste, varje känsla har en unik vibrationsfrekvens som rör sig i cirkulära mönster. Tankar och känslor har en mycket speciell kraft och genom att bli medveten om detta kan du enkelt se över dina egna känslor och tankar för att upptäcka vilken frekvens du själv är i. När du gjort det
kan du se om denna frekvens matchar med dina inre önskningar. Matcha din vibration med din önskan. 3. Lagen om att gå till handling. Du behöver utöva handling när du får guidning inifrån dig själv. Känn vad du behöver göra. Tänk inte. Om det känns bra och du är entusiastisk över det så kommer svaren från rätt ställe. Men om görandet känns som en börda, är förvirrande och krystat så är det något som inte stämmer. Då behöver du vänta tills du känner dig klarare över ditt syfte. 4. Lagen om korrespondens. Så som ovan, så och nedan. Din inre verklighet skapar din yttre värld. Det du tänker, tror om dig själv och det du känner skapar omständigheterna, människorna och sakerna i din yttre verklighet varje dag. Vi har blivit tränade i att allt händer utanför oss själva och att vi inte har någon kontroll över det. Allt du ser i ditt liv är alla inre reflektioner av dina inre trosystem. Det enda du behöver lära dig är att ändra din perception i livet. Att ändra fokus helt enkelt. Från till exempel jag är inte värdefull till jag är värdefull. Eller jag är kraftlös till jag är kraftfull. 5. Lagen om orsak och verkan. Vad du ger är vad du får. Denna universella lag säger att inget händer av en slump eller utanför de universella lagarna. Varje handling har en reaktion, en konsekvens och vi skördar vad vi har sått. Sluta skylla på externa händelser och sluta spela offer. Fokusera istället på att ta ansvar över ditt liv. Ge till andra vad du själv vill ha, så attraherar du det. Om du vill ha kärlek och överflöd i ditt liv, så ge kärlek och överflöd. Ge från hjärtat. Det kan vara en sån liten sak som ett leende, en kram, en blomma eller en fin kommentar. Det viktigaste är att du ger kärlek. Nummer 6. Lagen om kompensation. Här får vi respons på våra gärningar. Detta är reaktionen från universum. Vi får tillbaka vad vi har sänt ut genom våra frekvenser. Var tacksam för dina negativa känslor eftersom de visar ju dig vilken vibration du är i. Var ödmjuk och ha medkänsla med dina negativa känslor så kommer de att bli befriade från din emotionella kropp. 7. Lagen om attraktion. All materia, alla känslor, ord och handlingar är energier som i sin tur attraherar samma energier. Allt i universum är energi och energier attraherar samma energier. När du sänder ut en tanke, som till exempel den där personen är elak, så kommer du att attrahera exakt den elaka attityden från den personen eller från någon annan person. Vi kan till och med attrahera en sån händelse som bekräftar för oss att universum är fientlig och du är ett offer. Men om du väljer att tro på att universum är ett vänligt ställe så kommer du att attrahera vänliga och samarbetsvilliga människor som vill jobba, ha kul och integrera med oss. Du kan inte ändra världen,
men du kan ändra din perception av världen. Och då kommer allt att förändras. Åtta. Lagen om energins eviga förvandling. Den här lagen säger att du har kraften till att förändra ditt liv. Högre vibrerande energier kan omvandla lägre energier. Vi har alla inom oss själva förmågan, kapaciteten att ändra livsvillkor när som helst. Energi är i konstant rörelse och all energi manifesteras så småningom. Så om du inte gillar din livsväg du går på, så förändra den. Välmående är universums sanna natur, så därför är positiva tankar så mycket mer kraftfulla än de negativa. Positiva tankar och speciellt positiva känslor har mycket mer attraktionskraft, så i grund och botten så fungerar allt i universum till din fördel. 9. Lagen om relativitet. Den här lagen lär oss att varje själ kommer att möta eller stöta på utmaningar, och det är vad du gör med dessa utmaningar som definierar dig och bestämmer vad du blir. Dessa problem eller utmaningar är till för att stärka ditt inre ljus. Det representerar ett stärkande och träning för vår själ, kan man säga. Hinder på vägen är till för att identifiera vad du inte vill ha, för att kunna sända ut önskningar som är motsatsen till det. Bli medveten om vad du har attraherat tills nu, så kan du identifiera den underliggande känslan eller tron som håller dig tillbaka och skifta sedan till motsatsen. 10. Lagen om motsatser eller lagen om polariteter. Denna universella lag säger att varje enskild sak i universum har sin egen motsats, och vi kan omvandla negativa tankar genom att fokusera på positiva istället och genom detta bygga en högre vibration. Här kan du se några av våra känslor och motsatserna till dem. Elva. Lagen om rytm. All energi vibrerar och rör sig till sin egen rytm. Lär dig harmonisera med de högre vibrerande energierna som du vill attrahera. Höj din vibration genom förståelse och övning av de andra universella lagarna och sammanlänka med dessa energier. När du spelar på en sträng på en gitarr och det står en till gitarr i rummet, så kommer samma sträng på den gitarren att börja vibrera. 12. Lagen om manligt och kvinnligt. Allting har en feminin och en maskulin energi. Vi behöver balansera det maskulina och feminina inom oss. Symbolen för yin och yang representerar varandras motsatser. Och vi behöver dessa motsatser för att kunna skapa balans.
Allt det här ger dig chansen att följa med i livet istället för att kämpa emot det. För vad du ser i din fysiska verklighet reflekterar din inre värld. När något dyker upp så är det för att du har attraherat det. Allt har en mening och ett syfte i världen. Och när du förstår och accepterar det kommer du att inse att det inte är av en slump saker sker. All synkronicitet är menad att föra dig närmare dina önskningar, men framförallt den du verkligen är. Vad som händer utanför dig är oviktigt tills du ger din respons till det. Ha en fantastisk dag. Vi ses snart igen. Hej då!